Welcome to Swedish lesson number 2. Today I was thinking that I will show you the Swedish alphabet. And also some pronouns that we have in the Swedish language. Välkommen till svenska för nybörjare. Lektion 2. Idag ska jag visa det svenska alfabetet. The Swedish alphabet has 29 letters. And I will show you them or give you the sound and the name of the letters. Okay, let's start. We'll change the color a bit for you. Oops. So, hopefully you see it better. I will now continue a bit in Swedish. Första bokstaven är A. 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 Sen har vi B. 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 C. Eller k, depending on the word, beroende på ordet. D, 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 E, E, F. G, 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 H, I, I, I. Sen har vi J. Som är jordgubb, jordglob. K som är katt. K, k. L som är lejon. L. M som är mås. Sen har vi N som är noshörning. Sen har vi O. O. O som är orm. O. P, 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 p som är polis, potatis. Q, k, k, som är kvist. R, som är ros. S, som är sol.
eller stol. Sen har vi T. Som i tomat, tårta. Sen har vi U. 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 Som i uggla, ubåt. Sen har vi V. Som i våning. V, v, v. Sen har vi W. W. This letter we don't use so much in words. It's more of a last name letter. Like Vindqvist. Vi använder inte det här bokstaven så mycket, utan det är mest för efternamn. Eller vinerbröd. Eller staden Wien i Österrike. Sen har vi X. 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 Som i Sen har vi Y. Y. Som i Ylva. Y. Ylva. Sen har vi Z. Som i zebra. Eller zorro. Å. Som i åsna. Ål. Ä. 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 Som i äpple. Älva. Som bor i skogen. And the last letter is Ö. Ö. Som i ödla. Öde ö. So that is the 29 letters in the Swedish alphabet. I will just say them now from the beginning to the end. Okay, you can say it with me if you want to. Good. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, O, E, Ö. Very good. Okay. Now I'm going to pronouns. And pronouns, and I will say them, give you one an example. Sorry. Of with every pronouns. Okay. Let's start with the first one. Jag. Is I.
jag ska gå till jobbet. I will go to work. Andra är du. Do, and it's you in English. Do, får, hämta, jackan. You have to get the jacket. You have to get the jacket. Du får hämta. And then we have han, which is he. Han är ledig idag. Han är ledig idag. He is off work today. And then we have hon, and it's she. Hon kommer snart. Hon kommer snart. She will soon be here. She will soon be here. Hon kommer snart. Den och det is it. Det är varmt. Very warm today. Det är varmt idag. Eller den är borta. It is gone. Den är borta. And now we have vi, which is we. Vi ska gå nu. Vi ska gå nu. We should leave now. We should leave now. Vi ska gå nu. De is they. De kom sent till bion. De kom sent till bion. They was late to the cinema. Och sen har vi mig. Mig. Which is me. Tycker du om mig? Tycker du om mig? Do you like me?
Sen har vi dig, which is you. Jag gillar dig. Jag gillar dig. I like you. Och sen har vi honom. Which is him. Jag ser honom. I see him. And the two last pronouns is henne. And it's her. Jag ser henne. I see her. Och den sista är oss. And it's us in English. Kan du hämta oss klockan 8? Kan du hämta oss klockan 8? Can you pick us up 8 o'clock? Yeah. That was all for this lesson. I was thinking to end this lesson, I would like to read something for you in Swedish. So you hear a bit how it sounds. I have a book. And it's about the brain. It's a kind of a cool book. It's for children, but I think adults enjoy it too. It's a bit entertaining, and you learn stuff from it. I will start with the first one. Okay. Now I read a bit. Världen i hjärnan. Allt du tänker finns inne i din hjärna. Men har du tänkt på att allt du ser, hör, luktar, smakar och känner också finns där inne? Fast det känns som det finns utanför dig. I världen. Världen består bara av triljoner pyttesmå partiklar som far omkring och följer matematiska regler. Där ute finns varken grönt eller rött, salt eller sött. Det finns i din hjärna. Din hjärna skapar en bild av världen som du ser och upplever. Den hjälper dig och din kropp att klara er i världen. Den skapar en bild av världen som du ser och upplever. Den hjälper dig och din kropp att klara er i världen, att gå, äta, vila och prata. Hela tiden tar hjärnan emot signaler från ögon, öron
alltså att tunga och hud, och fixa till bilden så att du kan använda den. När molekyler av olika form fastnar inne i näsan skickar signaler som hjärnan gör till olika lukter. Äppellukt. Beroende på hur de atomer och molekyler som du rör vid sitter ihop skickas hudens nervsignaler till hjärnan. Hjärnan ger om signalerna till upplevelse av till exempel hårt, blött, lätt och mjukt. Fotoner är små ljuspartiklar som träffar ögonen som i sin tur skickar in signaler till hjärnan. Hjärnan gör de korta fotonerna till blå färg. De långa blir röd färg och det mittemellan blir grön färg. När molekyler fastnar på tungan skickar signaler som hjärnan gör till smak, sött och surt. När luftens atomer gungar i snabba vågor får det öronen att skicka in signaler. Hjärnan gör signaler från glesa vågor till mörka ljud. Täta vågor blir ljusa ljud som fågelkvitter. With that, I'm ending this lesson. I hope you enjoyed it and that you learn something. Okay. Till next time. Ha det så bra. Vi ses.